uppgift 4 eller uppgift 8 i matte 2a. Hur kan man se att en graf beskrivs av sambandet y är lika med kx plus m där k är lika med 0, m är lika med 0? Ska vi titta först. Jag har förberett lite här. Jag ska använda GeoGebra. Som ni ser här nu, jag har y är lika med x plus 1, varför det finns ingen k, därför att mitt k just nu är 1. Om jag ändrar k, så ser det så. Det beror på. Och den som vi är intresserade av just nu är k är 0. Som ni ser nu, kanske jag kan ändra. Det går inte. Som ni kan se det. Det är plan. Den ökar inte sig när k är lika med 0. Nu ändrar jag igen. Därför att det är ingen. Om det är positiv. Om det är nära 0 så blir det lite plattare. Lite brantare när k är högre. Sen så är det brant. Jag har bara 5. Så k är lika med 5. Så det är brant. Det kan vara negativ. Så. Men vi ska titta m också. Vad gör m? M säger vad är ursprungsvärde om man pratar om pengar då. Just nu har jag 2 där som ni ser. Kanske jag kan ta lite utanför där. Så. Men den som är viktigt att vi ska förstå nu är x är lika med 0. Så jag tar väl 0 där. Hoppas att det går. Den vill inte. Oops. Så. Det betyder att den här linjen, oavsett k-värde, det spelar ingen roll vilken k har vi, så har vi en proportionell linje. Proportionellt linje menar att man ska gå igenom origo. Så. Att repetera k, när k är lika med 0, det är plan, bara, det är rakt, det går igenom vilken y som helst. Den ökar inte sig, varken öka eller sänka. M är lika med 0, då är det proportionellt, där linjen går igenom origo som vi har visat.